Vi får varje dag mer intryck än vi kan hantera medvetet. Vi måste välja vad vi ska fokusera på. Men att vi behöver sålla så här gör att vi blir blinda för eller ouppmärksamma på det som vi för tillfället tror inte är viktigt för oss. Frågan är bara hur långt vi går i vår ouppmärksamhet. Jag menar, även om du inte fokuserar på det så skulle du väl ändå märka om, säg, rummet du var i bytte färg. Eller skulle du det? Vi har sökt folk till vad vi påstår är ett test i mönsterigenkänning. Våra deltagare ska få gå in i ett rum och titta på några bilder. Och de kommer vara i det här rummet 2 gånger. Mellan första och andra gången så kommer vi att byta färg på väggarna i rummet. Och jag vill se hur många som faktiskt märker något. Vi har fått låna ett stort rum. Och i det ska vi bygga vårt mindre rum med hjälp av våra flyttbara väggdelar. Vi har 2 uppsättningar sådana här väggar. Den ena uppsättningen är gråmålad och den andra är grön. Annars är de helt identiska. Våra testdeltagare får bara veta att första gången de går in i rummet ska de notera så mycket de kan på 2 minuter. Och andra gången de går in ska de se vilka förändringar vi har gjort. Sen så måste vi få bort dem från det här rummet när vi ska byta på väggarna. Så har vi fått låna ett rum här borta där vi ska göra intervjuerna med dem. Planen är att de kommer vara intervjuade här och vi gör det med en lite enklare kamera så att det ska vara trovärdigt att det inte är en tv-inspelning utan att det är någon form av test. Och sen så monterar vi upp lite dolda kameror också för säkerhets skull. Så vi täcker det här rummet. Eftersom våra testpersoner inte vet om att det här är en tv-inspelning så måste vi inte bara dölja kamerorna utan även jag måste hålla mig gömd. Så jag kommer att sitta bakom väggarna och följa allt som händer i rummet. Våra testdeltagare börjar anlända och experimentet kan börja. Hej, jag ska göra någon optometriundersökning med någon skolklass. Vet du vart de håller hus? Som du vet så är det ju en undersökning i mönsterigenkänning och förändringar. Och det första jag måste göra är bara ställa några frågor. Hur skulle du gradera din förmåga att snabbt uppfatta detaljer i din omgivning? Skala 1-10. Ungefär 6-7 tror jag. 8 kanske. 6 kanske. Jag funkar så att jag vill liksom skanna av snabbt vart det är jag. En 7 liksom. Ja. Den första deltagaren kommer in i det här rummet nu om ungefär 30 sekunder. Nu är det helt upp till dem vad som kommer hända. Uppgiften är alltså att notera så mycket de kan på 2 minuter. Efter de 2 minuterna så tas testpersonerna ner till intervjurummet för att svara på frågor om de olika bilder som fanns i rummet. Allt för att vi ska få tid att byta till väggarna med den andra färgen. Vårt flinka väggbytarteam är klara. Det är dags att ta in testpersonerna för att titta igen och hitta förändringarna. Frågan är hur de kommer att reagera på den nya gröna färgen. Om de nu reagerar. Pontus från vårt team ska ställa några frågor till dem och sen är det dags att introducera mig. Okej, vilken färg var det på väggarna i rummet som du var i förut?
är inte ljusa. De är inte vita. Ja, som de här gröna. Eller vad är det för färg? Pistagegrön, kanske? Ja, det är nog kanske mer blått. Det var ganska mörkt där inne, tror jag. Det här är lite nervöst. Man vet aldrig hur de ska reagera när vi dundrar in med tv-kameror. Gråvitt. Ja, jag säger att de är vita. Jag ser att de är vita. Eller är de mörka? Hej Ira! Jag heter Henrik Fexeus. Jag är programledare för ett program på SVT som heter Järnstorm. Och vi har spelat ett litet spratt faktiskt. Fick du någon fråga om vad som var den största förändringen du såg? Eller, vad var det för någonting? Jag sa att jag tyckte att det var en tavla som var utbytt. Okej. Det här är från några sekunder efter att du har lämnat rummet. Det grå rummet som du var inne här. Vad här blom? Nej men gud. Det är ju andra väggar alltså. Nej. Ja, just nu har jag suttit där nere och sagt att jag är på skala 1-10, en 6-7 på noterade detaljer och så missar jag hela färgen i rummet. Men ja, det får jag väl ta. Det känns ju dumt att man missade något sånt. Om hela rummet ändrat färg. Det här är ett fenomen som kallas förändringsblindhet. Vi har ett begränsat antal resurser i hjärnan. När vi koncentrerar oss på något så kräver det en hel del av de här resurserna. Och då får vi färre över till sådana saker som att till exempel lägga märke till vår omgivning. Man får väl lite så här, oj, då kanske man missar sånt jämt. Det är fascinerande att ingen har märkt den nya färgen. Vi vill pröva att ta det ytterligare ett steg. Så vi tar bort bilderna från de gröna väggarna så deltagarna inte blir distraherade av dem. Fortfarande ber vi dem att leta efter förändringar i rummet. Nu ska de väl ändå uppmärksamma färgbytet. Vilken tyckte du var den tydligaste eller största förändringen? Det var nog stolen och piedestalen som har bytt plats. I hela rummet alltså? Ja, det var inga bilder kvar. Hej Linnea! Vi har spelat ett litet spratt. Oj. Jag stod så här där inne och tänkte att har de gjort någonting med golvet? Nej, det ser likadant ut. Men jag tänkte inte på väggarna. Det är stor skillnad. Så Morgan, den här färgen är helt fruktansvärd. Det här är inte att leka med. Nej, men här borde någon borde ju se skillnad nu, va? Nu tar vi med hårdhandskarna. Vi har gått så långt vi kunde med de här väggarna. Det hjälpte inte. Vi tog bort bilderna, folk såg inte i alla fall. Vi kanske var för fega från början, så vi tänkte att nu tar vi en färg som är så extrem så att det inte går att missa vad som händer. Kanske. Den här gången har vi tagit bort tavlorna både i det grå och i det röda rummet. Det finns inget annat att se än våra väggar och några stolar. Precis som förut så ska de få gå in 2 gånger i rummet för att hitta förändringarna mellan första och andra besöket. Vilken tyckte du var den största förändringen? Eller tydligaste förändringen? Ommöbleringen. Ommöbleringen. Mm. Kommer du ihåg vilken färg det var på väggarna i rummet? Jag tror att de var gröna. Det var så här väldigt harmoniskt, kommer jag ihåg i alla fall. Hej Sara. Hej. Jag heter Henrik Fexeus. Jag är programledare för ett tv-program som heter Järnstorm. Hur känns det att se det här? För du svarade att du var bra på att lägga märke till saker och detaljer. Ja. Jag var mer fokuserad på piedestalen och stolarna. Jag la mindre fokus vid väggarna för jag tänkte att
Eller ja, jag vet inte. Fast om man tänker på det totala synfältet så är en piedestal så här liten och sen har man en hel vägg. Det borde ju vara det man ser. Ja, det var ju ganska skrämmande att man inte lade märke till något sånt också. Man missade helt och hållet att de hade ändrat färg på väggarna. Det kan ju vara lite läskigt om man ska vara vittne eller något sånt. Att man kan minnas fel eller vad som helst. Jag tror att jag kommer att tänka ännu mer på detaljer nu. Så här, och små som stora. För mig, jag gick och kollade här och tänkte att jag skulle komma ihåg hur många CD-skivor som låg på spelaren där. Och att det stod 2 stolar och så missade jag allt det stora runt omkring. Det är nästan skrämmande hur bra vi är på att ignorera det som vi för tillfället tror inte är viktigt för oss. Det kan också vara så att vi har svårare att se större förändringar. Kanske är som Hitler sa, ska man ljuga ska man göra det ordentligt. Så fundera på vad i din omgivning som du väljer att se och inte se.